Nu kör Okej, vi! Okej då, ja. Antonia. Hello. Välkommen hit. Tack, har du saknat mig? Ja. Alltså sist vi sågs. Men var det verkligen sist vi sågs? Var det den videon? Jag tror det. Har vi inte sett sen dess? Nej. Vi kanske har gått om varandra. Ja. För jag kommer ihåg, vi filmade ju en video till din YouTube-kanal när vi bakade. Ja. Och jag var så här, vad gott. Vad var det vi gjorde? Nej, men hon är jättegångsig. Smält choklad, klart. Jag bara, det älskar jag. Och jag bara, så gott. Och då var det ju i början av att jag hade börjat prata med min sambo just nu. Just det. Och jag kommer ihåg Mattias. Ja. Och jag tyckte det var så roligt. Alltså det var så kul. Det avsnittet var riktigt bra. Nej, men jag visade en bild på honom och du bara, han. Nej. Jag bara, gjorde jag det? Nej, det gjorde men jag inte. Men det var för att då var det väldigt toxic. Så då ville du så supporta mig. Ja, kanske. Ja, han hade börjat förhållande toxic. Nu är det inte det. Nej, men det började toxic. Ja. Jag fattar. Då var jag nog så här, han är skitful. Hej då. Okej, men välkommen hit. Tack så mycket. Äntligen. Om du skulle beskriva vem du är för någon som kanske lyssnar på den här podden och har levt under en sten. Alltså, ja. Beskriv min mamma. För min mamma lyssnar på podden. Ja. Så om du vill beskriva för min mamma. Så här, alltså det är jättesvårt, jag hatar den frågan. Men jag tror att jag har satts på den här planeten för att typ ta folk under mina vingar och få folk att skratta, känner jag. Jag fick en jättefin kommentar igår, det var en tjej som sa, är det någon dag du inte skrattar? Och då blev jag så här, oh my god, jag skrattar väldigt, väldigt mycket. Jag skrattar när jag är ledsen, när jag är arg, när jag gråter, jag skrattar hela tiden. Så och jag är en social och positiv tjej som älskar att umgås med mina vänner. Ser vi? Jättebra, inte nej, men jag skulle nog liksom lägga till att hur skulle du beskriva mig? Men det där var jättebra beskrivning. Fattar men, du? Ja. Jag tyckte det var jättebra. Och liksom och jobbar och familjen och allting. Ja, det är det jag tänkte komma till. Alltså, vad gör du som mest när du jobbar nu? Oj, alltså jag gör så mycket. Det känns som att du gör allt. Ja, alltså dels har jag YouTube. Dels. Mm. Och sen så har jag Instagram och TikTok och det är ju massa med det vet ju du. Mm. Men sen så gör jag ju massa andra saker som att jag typ köper, säljer, renoverar. Jag ska nu öppna ett spa. Jag är ambassadör för Kids Future. Det är en organisation som finns i Thailand. Alltså jag jobbar med så mycket olika grejer. Hur hinner du med allt? Jag gör ju typ inte det. Nej, 24 timmar på dygnet räcker ju inte till. Vad är roligast nu då? Variationen av allt, skulle jag säga. Hmm. Men roligast, alltså absolut, absolut roligast är ju nu att vi ska öppna ett spa. För det har jag aldrig gjort förut. Jag fick så mycket frågor om det här spat. Ja. Alltså jag vill veta allt. Så här, what's the plan? Mm. Så här, vad, är det något speciellt? Alltså det är ett headspa. Och det kommer från Japan från början. Vad betyder det? En headspa-behandling är en 3000 år gammal behandling från Japan. Som börjar ha tagit sig in till Europa. Och nu sagt de säkert börjar ta sig till Sverige. Och det innebär då att du ligger på en bädd och får typ en timmes behandling i din skalp. Alltså det är massage. Du vill det göra det där? Ja. Oh du får komma sen. Ja, oh my god. Ja, så det är det vi ska öppna nu. Och det är ett jävla helvete, ska jag säga dig. Alltså det är så mycket att göra och vi har renoverat. Jag har gjort om mitt kontor till ett spa. Jag är så förvirrad. Ja. Har inte du sålt ditt kontor? Nej, jag skulle göra det. Och så ringde jag mäklaren och bara, stopp! Vi har en annan plan. Så nu ska det bli ett spa och det går skitbra. Har du öppnar? Vi har sagt mitten på december, alternativt början på januari. Det beror lite på, det är ledighet och sånt där. Vi får se, vet, man kan ju inte förlita sig på byggare att allt ska gå i tid och hit och dit. Nej. Så det ser jag jättemycket fram emot. Och bara, för det första vill jag ligga där, dag in och dag ut, och bara få den här behandlingen i mitt huvud i en timme. När någon bara kliar och masserar och tvättar och masserar ansikte och dekoltage. Ja. Så det ser jag fram emot. Mm-hmm. Mm. Och jag ska flytta. Nej, men alltså snälla... Du ska flytta. Jag ska flytta. Du har sålt lägenheten. Jag har sålt lägenheten. Hur känns det? Det känns jättebra. Alltså den här lägenheten har varit med om så jävla mycket. Mm-hmm. Och jag är så redo att flytta därifrån och börja om. Börja om på nytt. With my boyfriend. Vet du, jag faktiskt inte. Det är ingen som vet att vi ska flytta ihop. Det kommer ut här. Exclusive. Ja. Hur känns det? Det känns jättebra.
Har ni provat bo lite grann ihop? Ja, alltså dels har vi rest jättemycket tillsammans under tiden vi har träffats. Sen så har vi bott i Spanien ihop ett tag. Vi är ju med varandra ganska mycket hemma. Ja, men då så. Och ja, det känns helt rätt. För det känns som att när man flyttar ihop, då blir det liksom for real. Du kan inte lämna mig. Nej! Alltså, du ska ingenstans. Alltså, har man tagit i steget att flytta ihop, då är det så, okej, men då kommer vi gifta oss. Ja. Om det funkar. Alltså, hoppas. Men jag hoppas. Vill det. Ja, vill du också gifta dig? Ja! När vill du att han ska fria? Typ imorgon. Är det sant? Nej, men snart. Ja, hur länge har ni träffats? Nu blev det här min podd. Nej, men det här är liksom, det här har inte vi gått ut och sagt heller. Nej. Men 29 november, då är det ju 6 månader. Ja. Och då har vi varit... November? Ja, 29 november, då är det 6 månader. Då har vi varit sambos i 5 månader. Ja, 29 november i år. Ja. Fram tills dess har ni varit tillsammans i 5 månader. Eller från dess. 6 månader. Sex. Till november. Ja. Men så, du kan ju inte säga så, det är jätteförvirrande. Så jag ska räkna bakåt. Nej, men det kan du inte säga, då får du ju säga typ, vad blir det? Men jag vet inte, när vi blir tillsammans, 29 maj. Det blir typ maj. Ja, 29 maj blir vi tillsammans. Ja, och du kan ju inte säga. Vi blir tillsammans 29 november, fast då har vi oss tillsammans i 5 månader, så räkna själv. Nej, men vad blir det? Alltså... Maj. Ja, exakt, men vi har ju varit sambos i 5 månader. Har det varit... Mm, okej. Okay. Ja, exakt. Så att vi... Nej, alltså vi... Nu? Ja, nej, jag har sagt att alltså, vi var tillsammans 1 månad. Sen flyttade vi ihop. Ah, oj! Och han flyttade från Göteborg. Lämnade allt. Alltså, sålde sina möbler, lämnade sin lägenhet. Oh my god, he was so in love with you. Alltså, vem skulle inte vara det? Alltså, faktiskt. Faktiskt. Och det känns jättebra. Fortfarande. Ja. För att alltså, det är ju ganska fort... Man lär ju känna varandra fortfarande under första året. Det är ju så. Jag är lite rädd. Men jag tänker att vi ska gå in på det också. Men jag vill veta mer om din kille först. Mm. För att du... jag skulle ändå kalla dig för en relationsexpert. Mm. Alltså det gör ju jag med alla som har varit i en relation. Så att det typ är så här, halva mitt liv sedan jag var ju... 14. Men alltså har du varit singel någon gång? Alltså med en längre period? Nej. Det är så... Min liksom förhållande historia är ganska rolig. Jag blev tillsammans med en kille när jag var 14. Vi var tillsammans i 4 år. Sen hade jag ett annat förhållande. Ja. 14 alltså, till 18. Det där är sjukt. Och det var jättetoxic. Ja, alltså, det kan jag tänka mig. Jätte... Det här har hauntat mig typ än idag. Har du alltså, kontakt med honom idag? Absolut inte. Ja, han var galen. Livsfarlig. Ja, nej. Psykopat. Alltså... På den på nivån. En nivå. Ja. Skrämmande. Men... sen har jag varit tillsammans med en annan kille typ 1,5 år. Sen har jag varit tillsammans med en annan kille typ 1 år. Och sen var jag tillsammans med Jack i 4 år. Jag har varit tillsammans med Oliver 1,5 år. Oh my god, just det. Så jag har ju verkligen alltså varit en förhållande tjej. Men efter jag och Oliver gjorde slut så var jag singel i 2 månader. Kändes som 2 år. Och jag kände att det här är ingenting för mig. Alltså det var liksom, det är bra, tack. Du bara, det här är inget för mig, jag var singel. Nej. Varför inte jag? Alltså så här, jag älskar Mattias jättemycket. Ja. Men jag, innan jag träffade honom så var jag så här, jag kommer vara singel resten av livet. Mm, alltså 100%, jag tycker om att vara själv, jag kan vara, alltså nu skulle jag ju aldrig så. Mm. Men du känner bara nej. Nej, dels hade jag problem med att vara ensam, jag tyckte det var jobbigt, jag hade aldrig bott ensam, jag hade aldrig varit ensam. Så där fick jag ju lära känna mig själv i det och landa i att okej, vad vill jag göra när jag är själv? Vad vill jag göra när jag vill slappna av? Vad vill jag göra när jag vill... Typ, hur har jag roligt med mig själv och hur har jag tråkigt med mig själv? Jag hade ingen aning. Mm. Vad kom du fram till då? Det var jätteskönt. Alltså jag kom fram till att fan vad gött det är att komma hem klockan 6:00 och bara inte ha någonting bokat och vara ensam och kolla serie. Inte behöva fråga någon annan, inte behöva anpassa sig till någon annan. Det var jätteskönt. Men känslan av att inte känna kärlek med någon annan vägde mer. Mm. Alltså jag kände verkligen att jag saknade någon. Jag saknade att ha någon nära mig. Jag vill sova tillsammans med någon och jag vill dela... allt roligt jag gör med någon. Och jag vill också bli påverkad av någon annans härliga liv. Så det kände jag så här, fan jag saknar verkligen det. Jag kan tänka mig att du är en bra flickvän. Tack. Det känns som att du är väldigt så här, giving. Ja. Alltså du vill hjälpa men, mycket och sånt. Ja, och det kan jag faktiskt säga att jag är. Men det är jag också i mina vänskaps- och familjerelationer också. Men det är inte alla som får ta del av det. Alltså jag har en väldigt liten cirkel så. Det är bra. Mm. Jag tror att det ska man ha. Ja. Alltså ju äldre man blir så bara sållar man bort folk. Fy fan. Alltså när jag flyttade till Stockholm. Jag bara, alla vill vara min vän. Gud vad kul. I love you, I love you. Alltså jag var som Oprah. Jag bara delar ut min kärlek till alla. Och sen bara, fuck off. Ja.
Välkommen till Stockholm, jag får säga. Men är du stockholmare? Nej, jag är från Jönköping. För att jag är ju från liksom en håla. Alltså jag blev ju rädd för Stockholm när jag flyttade hit. Nej, alltså jag bara, de här kan inte vara på riktigt. Nej. Alltså du vet så här, okej, nu drar jag väldigt stor, alltså alla över en gräns. Mm. Men alltså, jag kommer ihåg det så tydligt första gången jag interactade med en riktig så här stockholmare. Så bara, man ska hänga på det här stället. Och jag bara, förlåt? Så bara, man måste fixa en lista, så måste man göra det här. Och sen så, jag har kontakter där. Och jag bara, nej men det här är inte riktigt. Jag bara, det här, hon måste ju mima. Mm. Det är på skoj. Mm. Hon menar inte det här. Nej men de här fattar ju inte hur det känns att missa bussen och behöver vänta en timme. Nej. Vi tar en Uber! Jag bara, 300 spänn! För vad? Alltså de, ja. Nej men, nu har jag ändå bott här i 2 år. Ja. Så nu, jag tycker ändå att man har blivit bättre på att se igenom det. Ja men och du hittar ju också... Du skapar ditt egna liv i Stockholm. Du måste inte hänga på de ställena. Du måste inte vara med dem och dem och dem bara för att du är i den här världen. Nej. Du skapar ditt liv med Mattias nu. Och ni gör ju liksom Stockholm till ert. Mm-hmm. Oh my god, det var lätt så tuntigt. Men han är ju också göteborgare. Så vi båda är ju lika lost. Kul. Alltså det är såhär, vi är såhär bara, vart ligger någonting? Vart ligger vad? Jag har bott här i 7 år. Jag vet fortfarande inte vart saker ligger. Nej. Jag vet exempelvis var jag bor. Men du har sålt lägenheten. Mm-hmm. Och du ska ju flytta in med han då. Precis, vi ska flytta in ihop. Och jag var så här. Efter hur lång tid flyttar du då ditt ex ihop? Han bara typ ett år. Jag bara, ska vi flytta ihop eller? Han bara, ja. Vill du veta om hans förrätta så här relationer? Inget, jag vill inte veta ett skit. Nej. Jag, alltså förr i tiden var man så här, man ville veta vad hon hette, vart hon bodde, vad de kallade varandra, vad hon hade på sig, vad som gjorde han irriterad, vad som gjorde... Men idag känner jag så här att jag bryr mig inte. Det spelar ingen roll. Det kommer bara hanta mig. Det där är bra. Och jag vill inte jämföra mig och jag vill inte bli jämförd med. Nej. Det som har varit innan, jag är din framtid. Mm. Jag är din lycka. Men fattar vill, du? Ja, men vill han veta dina? Jag tror att det är svårt för han att inte veta. Med tanke på vilket liv jag lever. Ja. Så han kan ju inte hjälpa att han har fått höra om min ex. Det är ganska enkelt att söka upp. Men han tycker inte att det är jobbigt. Nej. Alltså inte alls. Han är också väldigt stadig i sig själv. Och alltså han är 32. Alltså he's a man. Vill han typ skaffa familj eller? Ja. Vill du det? Ja men snälla. Alltså typ sen jag kommit från min mammas egna fitta så vill jag ha barn. Oh my god. Så du skulle kunna tänka dig att bli gravid? Absolut, med honom, ja. Men alltså jag, det enda jag vill i mitt liv är att skaffa barn. Va? Oj, det trodde inte jag. Nej, va? Det känns som att du är såhär, businesswoman. Ja. Nu kör vi. Men det är man, men jag vill inte vara bara en businesswoman i mitt liv. Nej. Jag vill vara mamma, jag vill hämta och lämna på förskolan, jag vill uppfostra mina barn, jag vill lägga fokus på annat. Jag har lagt så mycket fokus på mig själv och min business de här åren, så nu känner jag så här, det kan liksom, jag har jobbat upp det så det kan trilla här bak. Ja. Nu vill jag lägga all mitt fokus på min kille och mina barn. Men det är inte rätt tid att bli gravid nu. Nej. Nu, och mamma sa så här, Antonia, det här är sista projektet, sen vill jag ha barnbarn, okej? Okay? Ingen mer flyttrenovering, jag orkar inte. Jag bara... Så, ja, vi får se. Men han är verkligen the one, och det känns verkligen. Det gör det. Ja, jag kan tänka mig att... jag är så taggad, jag får panik. Mm. Hur mycket får jag fråga om honom? Fråga så får vi se. Vad vi klipper bort. Vi träffades, det är ganska roligt. Vi träffades på en dans. Jag dör att du säger det. Jag trodde det skulle vara det och så var det. Ja, alltså så här, vi hade lite gemensamma vänner. Och grejen är så här att när jag, det här är ganska roligt. När jag och Oliver var på en fest för länge sedan. Huh? Då var det för en vän som både jag och min kille idag känner. Så vi länkade via den personen. Men jag kände den personen innan och jag och Oliver gick på den här 30-årsfesten. Och det jag inte minns var att vi mötte en kille i innergården. Och jag bara, ursäkta, vart är den här festen? Han bara, men det är liksom porten här. Det var ju han. Ja, alltså jag minns inte där. Han bara, babe, han bara, jag visade er vägen. Jag bara... Jag minns inte där. Men jag minns att jag och Oliver, vi var liksom på väg att göra slut där. Jag hade en sån jävla piss idag. Alltså jag hade typ tunnelseende, jag såg ingenting. Jag gick den här festen och gick hem. Mm. Och sen så gjorde vi slut. Och sen så gick jag på den här dansen. Det är bachata som jag dansar idag. Alltså,
också helt sjukt att du bara började dansa bachata. Ja, vem dansar bachata ens? Är det som samba? Nej. Nej. Alltså samba, salsa, bachata, allt är olika. Oh. Bachata är väldigt så sensuellt och vi bara... Mm. Alltså jag kan säga så här, skulle jag ta med Mattias på det där? Ja. Han hade varit som en pin... Alltså han kan inte dansa men med 5 öre. Alltså ni får gå liksom nivå nybörjare. Det är tänk om jag ska göra det. Och vet du hur det... Alltså man blir så kåt på varandra, det bara sammansvetsar. Alltså man blir så här, oh my god, you can move your hips. Alltså det är han så... kan ju inte det dock. Nej men, och vet du, kan han inte det, då kommer ni skratta så jättemycket bara. Jag kanske ska ta med igen på det. Vi gör det. Är det så här kvällskurs typ? Ja, måndag och fredag, drop in. Drop in till och med. Men då kan ju folk vara skitbra. Så är det nej, men då går du ju på level 1. Det finns ju drop in liksom nybörjare. Sen finns det 1, 2, 3. Jaha, men då går man ju nybörjare. Ja, nybörjare. Ja. Okay, ni borde verkligen göra det. Ja, jag kommer typ göra det. Ja. Men fortsätt. Mm. Ja, nej men så jag skulle dit. För jag har dansat bachata alltså lite grann sen typ 2015. Jag lärde mig själv, jag tyckte det var kul. Men jag visste inte hur jag skulle kunna dansa någonstans. Men jag hade det i mig lite grann. Så jag följer med min tjejkompis, den här gemensamma vännen. Och... jag visste typ att han skulle dyka upp någon gång under kvällen. För hon hade också berättat för honom att jag skulle vara där. Mm-hmm. Han bara okej, okay. Han bara jag kommer lite sent. Så han kom typ vid 9, jag var där från 7 och gick den här kursen. Så han kom efter kursen, för då är det så här social dans, då dansar alla med alla. Så när han går in i det här rummet, det var som att han bara sparkade upp porten och bara... Och jag bara blev så... Det var första gången i mitt liv jag blev så chockad av någon med... Det var som att jag blev överraskad med min egna energi. Alltså jag var inte beredd. Alltså han var så rolig, han var så skön. Och jag kan säga att jag aldrig skämt ut mig så här mycket. Alltså jag brukar inte vara med om pinsamma situationer. Jag brukar kunna bete mig, jag brukar kunna skratta bort grejer. Men jag var så chockad. Så när vi skulle hälsa så får jag någon, alltså, superstroke. Vet du vad jag gör? Jag drar mitt danssteg så här. Oh my God. Mitt framför honom. Och han står med sin hand så här och ska hälsa. Och jag bara, ja! Vad kul! Oh my God! Jag var så dåligt. Jag ryser och börjar tänka på det. Och min tjejkompis står, det här finns på film. Och min tjejkompis står bredvid och bara, vad gör du? Vad gör du? Och jag tänkte, nej nu, alltså, nu kommer han ju tycka att jag är helt... Men han började gapskratta. Han tyckte det var jättekul. Och där han bara, kul tjej. Vi har faktiskt pratat om det här i efterhand. Jag bara, jag har aldrig blivit så nervös i hela mitt liv. Men det slutade med att vi dansade tillsammans. Jag kunde inte dansa for shit. Han har ju dansat i flera år, han var asgrym. Mm. Så han följer ju inte för min dans, men han följer verkligen för min personlighet. Och så gick vi hem den kvällen och så var det med det. Så var det med det. Sa aldrig hej då till varandra. Oh. Det var ett hej, men inte ett hej då. Gud vad sjukt att ni träffade så via dansen. Ja, jättefint ju. Det är ni då på bröllopet kommer ni kunna dansa asnice. Exakt, så vi dansar jättemycket idag tillsammans. Vi dansar salsa, vi dansar bachata, vi dansar utomlands. Alltså jag tror att det är skitbra att ha en sån gemensam grej att göra. Ja, jag älskar det. Ja. Jag sa det till Jan här om veckan att jag uppskattar verkligen så mycket att vi gör det tillsammans. Man släpper mobiler, man släpper allt och bara gör någonting annorlunda. Och du vet, vi dansar i flera timmar alltså. Är inte det jättejobbigt? Nej, det är så kul. Jag köpte mina så här dansskor, jag känner mig så sexig. Och vi gör koreografier tillsammans. Och du vet, man dansar ju väldigt nära med sin kille. Jag dansar inte så nära med andra killar. Nej. Men det är verkligen så trevligt. Och du vet, vi åker till Spanien, vi åker till Colombia. Och vi hittar alltid dansställen. Amsterdam, vi dansade. Det är ju en gemensamskapgrej ju. Jättekul. Det är värsta grejen. Ja. Mm. Nu vill jag också. Du måste göra det. Men jag är jätterädd. Nej, men jag kan följa med. Men alltså jag kan, alltså... Jo, det är så enkelt. Och vet du, ni kommer bara skratta annars. Det är så kul. Jag tror jag har sett en video på dig från din story när du skulle klappa i takt. Ja, det gick åt helvete. Och det var det den dansen? Nej. Klappa i takt? Nej. Du skulle såhär klappa någonting och så nej. Var det skitsvårt. Nej, det där är flamenco. Okej, okay, men då kände jag bara, det är inte min grej tror jag. Nej, alltså nej. Jag ska visa det på Instagram sen. Okej, okay, aha. Så ni träffades via dansen? Ja, och nu har det gått typ 1,5 år. Mm. Har ni varit tillsammans i 1,5 år? Alltså vi dejtade, nej det har vi inte, absolut inte. Det var då vi träffades. Men vi blev tillsammans för typ 1 år sedan. Så vi hängde i 1,5 år innan vi ens bestämde oss för att bli ett par. Alltså. Eller, ja, vänta jag måste räkna. Ja, nej inte riktigt 1,5 år, men ish. Ska han typ så här en ring? Ja! typ snart. Vilken kamera kollar han i? Vart? Alla. Nej men vi pratar jättemycket om frieri, vi pratar jättemycket om giftermål, vi pratar jättemycket om barn och framtid och vi har en tydlig plan. Så det känns ju bra. Oh my
Man måste kunna prata om sånt. Du måste kunna kräva en plan från din partner. Vad är din plan? Vart ser du dig med mig kommande år? Ska vi skaffa barn inom 3 år, inom 5 år? Kan du tänka dig gifta dig? Ja, vad ska vi åstadkomma tillsammans innan vi gifter oss? Vad är viktigt för dig? Vad är viktigt för mig? Och så ska man hålla på så det resten av sitt liv för att ett marriage ska hålla typ. Alltså du låter så klok. Jag får panik. Nu måste jag liksom åka hem och skriva en lista och bara ja, det här ska vi åstadkomma inom ett... Alltså jag känner bara, nu är det för mycket. Nu känner men också leva i den. Är det fortfarande nykära? Ja, men det får aldrig försvinna för då kommer jag bli skitarg. Ja. Alltså det där ska vara så här hela tiden. Och det är det ju inte. Jag är ledsen att säga, men det är det inte. Hur länge är man tills man inte är nykär längre? Alltså det är jätteolika, men alltså vi börjar bli typ stabila. Uh-huh. Alltså att man, för jag blir ju dum i huvudet när jag är nykär. Alltså jag kan inte tänka, jag kan inte räkna, jag skiter i allt annat för den här människan. Nu har jag liksom börjat så bli mig själv igen och komma tillbaka och kunna tänka och se mer än bara så. Men så typ ett år. Men jag är ju fortfarande jättepirrig när jag ska träffa honom och när vi pratar. Och det gäller ju att få varandra att bli pirriga lite hela tiden då och då. Alltså även om man har tillsammans i 4 år och då gäller det att höra varandra, man ska bemöta varandras behov. Alltså vi har sagt det här, vi bara hur fan i helvete håller folk ihop resten av livet? Ja. Alltså det är ett mysterium som vi försöker lista ut och det är skitsvårt. Ja, jag tänker på det ibland också. Har ni smeknamn? Vad har du så här? Det är jätteroligt om ni har det. Nej, vi säger typ babe bara. Alltså vi är ju så cringe. Vi säger ju beb. Beb, ja men det är nice. Alltså det är typ så här... beb, kan du hämta den där? Ja, exakt. Ja men det är nice. Och det är så här... det är inte cringe, jag tycker det är gulligt. Cringe, du kommentarerna. Amor, med hand då. Amor, vi bara amor, det är gulligt. Amor? Mm. Amor, vad är det för språk? Spanska. Kan han spanska? Men ja. Är han spansk? Han är halvspansk och halvtysk. Oh my god, så han har familj i Spanien och sånt? Ja, och i Tyskland. Så vi var där nyss och hälsade på faktiskt. Hur gick det? Jättebra. Var du nervös? Alltså men så gulliga. Nej, jag är ju inte det. Alltså jag vill ju impress och allt det där, men det var jättemysigt. Alltså vi badade, vi åkte sån här supp eller vad fan det heter. Vi lagade mat med hans familj, de är skithärliga allihopa. Ja. Alltså, jag tycker sånt där är jobbigt. Vadå? Alltså, vi ska familj? Jag är rädd för vuxna människor. Okay. Det är ett återkommande problem i mitt liv. Mm-hmm. Jag känner att vuxna människor är så smarta. För att de har levt så länge. Ja. Och det men vet du, det finns vuxna människor som är helt dumma i huvudet också. Jag vet. Ja. Det är ju det jag har börjat märka. Ja, för jag kan titta på en vuxen och bara, vad sa du precis? Vad menar du? Men jag förstår vad du menar, för det är också hans föräldrar. Han är ju hälften dem. Ska ni fira jul ihop? Ja, men det tror jag. Alltså, jag har ju skilda föräldrar. Så det blir liksom lite där och lite där. Och sen vi kroater firar ju 25. Och sen har just vi hans familj hit och dit. Men det ska vi göra. På något vis. Oh my god, är du taggad? Ja, det är jag. Det känns som att du gillar julen. Ja, jag tycker det är mysigt. Jag har ju skapat en tradition som kallas för kompisjul. Så varje år bjuder jag hem alla mina vänner. Och deras barn. För att vi ska kunna ha en jul deras tillsammans. Deras barn? Mm. Har alla dina vänner barn? Nej, typ två av dem. Oh my god. Ja. Alltså, när, jag börjar bli rädd. Okay. För att när man går in på typ Instagram eller Facebook. Jag har precis börjat komma in i den fasen i livet där folk börjar gifta sig. Och så här, förlovade. Alla är förlovade, alla skaffar barn. Och jag får stress. Jag fattar. Alltså, jag trodde typ att det var trendigt att skaffa barn idag. Ja. Jag bara, vänta, this is the new trend. Alltså, min YouTube-kanal går ju piss för att jag inte skaffar barn. Alltså, skaffa barn! Through the roof! Through the roof! Tryck ut dem nu! Ja! Nej, alltså jag bara, nej, men nu har det blivit någonting galet. Och du vet så här, nu vet inte jag, 01-er. Alltså typ... Hur gammal är man då? Ja, man är ung, typ 20... Don't quote me on this one. Men man är ung, alltså man är typ 20-21. Jag har en kompis som är 01 och fick barn för typ 1-2 år sedan. Och jag bara... Hur? Oh my god. Nej, men det hade inte jag klarat av. Har du blivit gravid någon gång? Nej. Nej, du har inte det. Jag har spiral. Mm. Jag tog ut den nu. Har du spiral? Nej. Har du något preventiv med det? Ja, p-piller. Vad tycker du? Tycker du det funkar bra? Ja. Barnmorskan! Ja, alltså jag har gått på p-piller sedan jag var 14. Så jag har gått på p-piller i... Ja. Men har du tagit samma? Jag har gått på p-piller i 14 år. Har du tagit samma hela tiden? Ja.
Okej, och det har liksom funkat för dig? Ja. För att jag är ju lite, jag vill experimentera lite. Varför har du tagit ut den? För att den har gått ut. Alltså, den blir gammal? Ja, den går ju ut efter 5 år. Aha, det visste inte sätta in en ny. Men har du trivts med det då? Vill du inte stoppa upp en ny? Jo, men jag tror också att sen jag skaffade spiralen så blev jag depressed. Oh. Och då känner jag bara att det är någonting lurt. Alltså, det är någon... Du bara, det är inte jag! Nej! Jag kan skilja på allt. Är det inte spiralen, då är det mensen. Men, alltså, men du har inte mens om du har spiral, eller? Nej. Jo, nej. Och det är ju det som är fördelen. Och att man inte kan bli gravid. Mm-hmm. För jag vill inte bli gravid. Och nu så har jag varit så här: okej, men jag vill ta ut den och se om jag märker någon skillnad. Men det tar ju några månader innan alla hormoner är borta, bla bla bla. För jag gråter typ varje dag. Nej. Nej, men det är, alltså, om har du någon ångest? Är fint, nej. Varför gråter du? För att jag tycker att saker är gulliga eller att okay. någonting är fint. Du är inte ledsen? Jo, men ibland kan jag bli så här bara, åh, jag tappade min mobil på golvet så börjar jag gråta. Alltså små grejer. Okej, min mobil, det bryr jag mig inte om. Men jag fattar, men du känner inte igen dig själv. Nej. Nej, och då blir jag så här, men gud, och så blir jag irriterad på mig själv efter. Mm. Och så måste Mattias stressa mig, så blir jag så här, men gud, varför kan jag inte bara sluta gråta hela tiden? Mm. Och han bara, nej, men det gör inget. Jag bara, men jo, jag kan inte gå runt och gråta överallt. Nej. Alltså jag kan se en gammal person på stan och börja gråta. Ah, jo, alltså jag bara, det finns en gräns. Ja, jag mår också skitdåligt över det. Och då var jag så här, men gud, då kanske, för då har jag varit så här, jag har gjort min research. Och då har jag hört, alltså p-piller. Att det är, okej, nu vet jag, är det mindre hormoner? Uff, jag vet inte. Jag vet inte, men att så här, det kan också, det är ju ändå hormoner. Ja. Och det fuckar ju med någonting. Ja. Så nu ska jag prova att vara utan. Hur ska du skydda dig då? Ja, på det gamla mod. Men ska han liksom dra ut den innan? Nej, men nej. Man kan ha... Kondom? Ja. Ja, okej, fattar. Ja, det går ju bra. Det var lite gamla, det jag hoppades på. Hedliga, vanliga sättet. Ja. Sen tänker jag att de kan skynda på med processen om att skaffa preventivmedel för män. Hade han tagit det? Ja, han hade gjort. Ja, 100%. Ja. Han bara, oh my god, yes. Skitbra. Asså, fan vad gött. Slipper du göra något? Vi? Ja. Det räcker med att jag ska bära pungen i 9 månader. Kan du fucking göra någonting? Något annat än att bara skjuta, stoppa in och skjuta. Typ. Tänker jag på det, att vi kan liksom föda en till människa. Det är alltså, tänk, och den växer i magen. Men alltså tänk att du kan göra, det är ju ett barn när man föder det. Ja. Men sen kommer det ju bli liksom en gamling. Ja. Alltså det kommer en ju... egen person som ska bara ha egna åsikter. Ja, det är som stört. Du ska liksom säga hej då. Alltså, du vet, såhär... Nej, jag, det där får mig panik illa. I alla fall. Så att ja, med preventivmedlet. Och sen så egentligen så får jag inte ta den här medicinen om inte jag går på preventivmedlet. För man får inte bli gravid på den här medicinen. Mm-hmm. För att den är så stark. Mm-hmm. Så att då har jag skrivit på så här kontrakt. Men då sa min läkare... Kontrakt för att inte bli gravid. Man måste göra det. Du driver. Nej. Jag lovar att inte bli gravid. Ja, för att medicinen är så stark att det här när det skadat fostret. Ja, ja. Oj, det är liksom ja, fattar. Alltså så. Och gud vad hemskt okänsligt. Men vet du vad, alltså så. Ja, det är just så. Så att jag skrev på det. Ja. Och men vi får se, jag kanske provar p-piller. Ja. För jag pratade med Tanja och hon kör minipiller. Ja. För att det ska inte påverka huden. Nej. Men då, alltså, om man får finnar och sånt så ska det liksom vara bättre för det. Och testa. Det enda som är med det är att man måste ta det exakt samma dag. Eller exakt samma tid varje dag. Oh my god. Exakt samma. Ja, men ta det typ när du är vaken då. Alltså typ 16.00. Är du vaken 16.00? Ja. Och inte liksom jättetidigt bara, eller jättesent. Jag tar ju mina på morgonen. Men jag har ju tagit så många år så att... Alltså, om jag tar klockan 7 eller om jag tar klockan 9 på morgonen spelar ingen roll. Aha, men jag tar ju den. Det är sjukt att du har tagit den varje dag. Ja, jag vet. Glömmer aldrig. Alltså det är klart att det har hänt. Men det är ju sån rutin jag har i den vid tandborsten. Oh, så när jag tar tandborsten så ser jag ju den. Då blir jag ju påmind. Just det. Men någonstans blir man så här, kan jag ens bli gravid? Alltså jag har tagit p-piller i så jävla många år nu. Jag slutade ett tag, för jag var nyfiken för att, på att se hur min kropp skulle reagera. Uh-huh. För jag började tänka jättedjupt. Jag bara, tänk om jag inte är den jag ska vara. På grund av p-pillerna. Mm-hmm. Ja, och då slutade jag för att se om, tänk om jag kanske inte är en känslig person. Tänk om jag kanske är... Basses bitch! Så jag slutade och jag bara kände hur min livmoder bara började jobba. Så jag kan säga att den här fabriken, den har stått still sedan jag var 14. Och den bara, kugghjulen var helt rostiga. Alltså det var, jag bara kände hur den började jobba. Men jag kan inte säga att jag kände en större skillnad i typ mig själv och personlighet. Alltså jag trodde verkligen att jag var så här, oh my god, who am I? Du bara såhär, alltså, the new Antonia is coming soon. Alltså den jag sett är helt fake. Nej, men jag kände mig, men jag kanske kände mig typ...
Folk var så här, du kanske blir mindre svajig. Jag vet inte, men jag är en svajig person då. Ja, men sen hoppade jag på pillerna igen för att det var unsafe. Ja, just det. Alltså jag pallade inte bli gravid. Men hur länge var det utan dem då? Kanske en eller två månader. Ja, för jag tror att det tar längre tid än så. Ja, förmodligen. Men jag var så här, jag vågar inte. Men jag såg att du ska börja med en ADHD-utredning. Det stämmer. Hur känns det? Det känns både läskigt och bra. Jag har ju alltså länge fått höra. Du vet, man drev ju om det när man var yngre. Ja, men du har ADHD. Och jag har fått höra det hela mitt liv. Men jag har bara tänkt så här, jag är driven och det är min personlighet och jag är si och jag är så. Inget mer med det. Men sen jag träffade min pojkvän, alltså då har jag verkligen fått så här, okej. Alltså jag har grov ADHD. För att med honom blev det så tydligt att det finns en viss struktur i vardagen. Man kan inte hinna med allt i vardagen. Jag kan inte dela mig själv på 1000 bitar till alla människor jag känner. Och jag kan inte planera. Jag kan bara planera ut efter de timmarna som jag har. Jag hittar ju på att jag har hur mycket tid som helst. Och han är så här, du måste lugna dig. Och han har blivit påverkad så många gånger av min planering, min så här ostrukturerade vardag. Och han bara, det här funkar inte. Han bara, och så kan han typ kolla på mitt schema och bara, hur tror du att du ska hinna det här? Jag bara, vadå? Men jag är klar där två. Sen ska jag vara där kvart över två. Och då springer där. Han bara, vart ska du äta? Jag bara, just det. Ja. Och jag glömmer bort saker. Och han är ju jätteduktig i sin kommunikation. Jag tycker att vi har en väldigt bra kommunikation tillsammans. Men där märker jag också att jag blir så här. Vänta lite nu. Vänta. Jag kan inte tänka. Så tack vare honom har ju vi kommit fram till vilka saker som är svårt för mig. Och hur han kan bemöta mig i de svårigheterna. Och då insåg jag också att jag måste verkligen göra en ADHD-utredning nu. Jag behöver fler verktyg än bara honom för att kunna ha en fungerande vardag. Men vad är det som är svårt då? Planering. Ja, planering. Jag tycker att jag kan ha vissa dagar där jag zonar ut och vet inte vart jag ska börja. Du kan prata med mig men jag hör inte vad du säger. Och folk kanske kan uppfatta mig som dryg för att vi pratar. Men jag är liksom i Thailand typ. Du bara, ja. Och jag är väldigt ärlig med det mot mina vänner. Så de kan verkligen se mig när jag försvinner. Och då är de så här. Hallå! Och jag bara, ja, just det. Eller när jag känner mig, jag kan bli jätteöverväldigad av sociala tillställningar. Det kanske man inte tror, men jag älskar att vara social. Jag är superextrovert, men alltså efter en viss stund. Jag blir så jävla dränerad. Jag vill bara gömma mig under täcke och vara för mig själv. Vad är det mer? Alltså, 70 saker samtidigt. Har du svårt att uppfatta tid? Jag hade nog sagt nej, men min kille hade sagt ja. Uh-huh. Jag är alltid sen. Alltså kolla idag, jag var ju sen idag. För jag tänkte att jag hinner på en timme där och så räknar jag bakåt. Om jag ska vara där 12. Som jag skulle förklara mig. Exakt. Vi var tillsammans och du räknar från november bak. Ja, exakt. Nej, men så att, och jag tycker att jag har jättesvårt att ta in information om du pratar högt till mig. Alltså jag hör ingenting. Du måste se mitt papper. Jag måste alltså, läsa själv. Jag känner igen så mycket. Ja, det är typ en grej. Jag känner ju också så här, jag började min ADHD-utredning. Ja. Men sen försvann den. Jag hörde det, att nej, du alltså, försvann bland, du allt, var inte prioriterad. Nej, obviously. Så att nu har det bara så, vet du vad, jag ska göra det. Ja. För att den fick ingen anledning till varför jag ville göra det från första början. Jag har ju aldrig fått höra i mitt liv att jag har ADHD. Alltså mina föräldrar har sagt nej, du har inte ADHD. Uh-huh. Min lilla syster, hon har varit så här, nej men du har inte ADHD. Alla familj har sagt det. Mm. Men mina vänner har varit så här, alltså Moa, du har grov problem. Kan det vara för att din familj inte vill sätta en label på dig? I don't know. De vill skydda dig. Men så. Nu är det så här, nu har de ju läst på. Och då är de så här, okej, Moa, du har, alltså. Och då har jag gått till massa så här läkare, för du vet, man ska få remiss, eller jag vet inte hur du har gjort, men då är det ju massa sådana steg. Och då är det så här, men du har ju obviously det. För att då är det så här, vill du göra en ens? Känner du att du har problem? Och jag vill ju ha tabletter, alltså jag vill ha medicin. Mm. Verkligen. Om jag bara kan liksom få en känsloreglering. Mm-hmm. Att så här, jag behöver inte gråta och dö av garv varje dag. Nej. Om det är bara så här, mitt emellan. Ja. Jätte.
jättebra. Ja. För jag tror att det finns tillräckligt mycket med glada stunder ja. Som kommer väga upp. Ja. Men så skiter jag bara i att gråta hela tiden. Men blir det överväldigande för dig? Men jag, snälla, jag kan ju sitta och böla hur mycket som helst. Och från ingenstans börjar jag bara skratta och bara, vad fan gråter jag för? Oh my God. Men har det med ADHD att göra eller tror du att det är någonting way back också? Det är ju det vi inte man kan vet. Ju inte skilja, man måste någonstans kunna skilja på ADHD och trauma, men det är jättesvårt. Det är det. Du ser ut som en fucking psykolog, eller? Jag har ingen aning. Men du fick ingen fulländad utredning. Nej, men nu tror jag att jag kanske ska gå en annan väg. Okay. Så att vi får se. Men vill du ha medicin? Ja, alltså nu har jag ju då påbörjat min utredning. Ja. Jag har haft mitt första möte bara. Gick det bra? Det gick bra. Och hon ställde mig frågan, varför vill du ha en utredning? Mm. Och då vill man bara säga, för att alla andra säger att jag har ADHD. Mm. Det är typ därför man börjar. För mig i alla fall. Men för att jag vill också, som du säger, jag vill känna någon typ av balans. Mm. Alltså det går ju så här. Det är skitjobbigt. Alltså jag är jättetrött vid 13. Ja. Alltså för då har jag levt halva min dag har varit som folks två dagar. Ja. Alltså det med känslor och med tankar och hit och just jag ska göra det här och så jag påbörjar 70 saker och det var det och samtal, så blir man så passionerad över varje grej. Man kan inte vara så. Speciellt mitt jobb. Jag lever ett liv idag. Jag älskar allt med mitt liv. Ja. Men jag hinner ju för fan inte med. Så jag har gjort en utredning och nu ska jag fylla i 12 blanketter. Oh my god, de där blanketterna. Är de jobbiga? Alltså ja. Nej. Det tog, är du bra på att läsa? Ja, det är jag faktiskt. Okej, okay, ja men då kommer det gå bra. Jag var ju såhär. Men då sa hon det, då är det en kar. Och också är något så ska jag flera tester sen, nu ska jag blodprov och hit och dit. Exakt. Men då är det ett test där jag ska sitta framför datorn och så är det en robot i kameran som läser av mina rörelser i ansiktet och mina ögon. Just det. Jag bara, det här skulle du inte ha sagt, nu kommer jag ju bara... Försöka. Don't move! Lite, får inte kolla vart. Så det känns bra, jag vill också testa medicin för att se om det kan få mig att känna mig... Alltså... Jag kollade på en tjej som var med i Nyhetsmorgon som pratade om att hon fick sin diagnos när hon var 27. Och att hennes medicin typ har förändrat hennes liv. Och att det är så här, jag visste inte att det skulle vara så här och vara normal. Eller vad man ska precis. Säga. Och, så det var ju det som motiverade mig. Oh, och sen så när jag träffade lite olika, då var det en som sa så här, men har du funderat på, vi kanske ska fixa... För jag hade en ADHD-coach nämligen. Som var privat. Som hjälpte mig under processen och var så här, okej, men varje vecka så ringde hon typ och bara, men hur har det gått typ... Alarm, har du alarm när du ska äta? Ja, då gör jag det en vecka. Ja, hur funkade det? Ja, det gick bra. Och bara, du kanske ska komma ut på dagarna också. Och så här, ja, whatever, massa tips bara. Och då sa hon också att du borde gå en tidskurs. Där det är man får lära sig uppfattning om tid. Oj, det för behöver att, jag för typ. För jag förstår inte vad, hur lång tid saker tar. Nej. Om du frågar mig, hur lång tid tar det att ta ut diskmaskinen? Ja. I don't fucking know, en kvart? Ja. En timme? Ja. Två minuter? Du vet inte. Nej. Jag vet inte. Nej, även fast jag har gjort det flera gånger. Ja. Hur långt det tar att åka? Men det här, då påverkar det här din planering i vardagen. Jag har ju ingen... Jag bara, podden tar en halvtimme. Hur går det ihop? Medan att åka dit tar 3 timmar. Exakt. Moa, vad är det som händer? Ja. Och då sa hon att man sitter så här. Och så räknar man en minut. Två. Alltså, det är helt sjukt. Så det har jag funderat på om jag ska verkligen ta tag i. Och bara, nu ska jag lära mig tid. Gör det, och så kan du ringa mig efter. Ja, alltså, ska vi gå ihop bara? Nej, men fatta hur skönt. Och bara, okej, det här tar så lång tid. Ja. Jag vet det. Ja. Jag vet hur lång tid saker tar. Men jag tror att jag kan hinna med mer på en timme. Så tryck in. Och min kille bara, så snälla, vart ska du? Sluta springa. Åh, det blir ganska stressigt. Det blir lite stressigt. Men det ska bli intressant att testa ADHD-medicin. Vi får se. Jag tror att min pappa också har grov ADHD. För att sen jag börjat med det här så börjar jag liksom titta på honom. Och hans kroppsspråk, hur han rör sig, hur han pratar. Alltså den där mannen. Mm. Är det någonting jag är, så är det en kopia av min pappa. Jag med. Ja, så att jag bara, fan, det är inte konstigt att kolla på honom. Alltså, jag kan inte hålla käften. Jag kan inte kolla på en serie. Kan inte stå still. Alltså, han bryter folk. Han kan inte förstå. Alltså, han är så jävla rolig. Så jag bara, okej. Och jag tror också min lillebror har typ ADD. Han ska också göra en utredning av... Men jag vet det är hela familjen. Alla liksom glattar har typ, någon typ av ADHD. Okej, hörru du, jag tror att det har blivit dags för mitt favoritsegment i podden. Mm-hmm. Svara eller tjata! Okej, jag brukar alltid säga gästerna först. Mm-hmm. Så... Då vill jag be om att få min telefon. Ska jag ställa mina 3 frågor till dig? Ja, du kan börja med en. En. Så får vi se om jag svarar på den. Är du beredd? Ja.
Nej, men. Nej, det är okej. Berätta om en ick som du har på Mattias. Alltså, det här är ju grejen. Ja, men du har ju en. Alltså, jag hade jättemånga. när vi först träffades. Men nu tror jag att jag har blivit förkär, så nu har jag inte kvar dem. Fattar. Men du säger att jag har en. Nej, men det verkar som att du var såhär, alltså det här är, du visste precis vad du skulle svara. Men grejen som jag hade på honom när vi träffades, det var ju, nej men det här är så taskigt egentligen. Men han har säkert massor av ex på mig också. Det var ju hur han går. Oh. För att jag, alltså hur man går säger väldigt mycket om en person. Hur för dig, absolut. Och det är så här, jag kan verkligen så här, ställa upp personer i olika kategorier när det kommer till hur man går. Ja. Och Mattias är ju väldigt stel. Alltså i kroppen. Går han typ inte som personlighet, då är han så här, så. Ja. Men han går, och du vet, han har ingen kroppskontroll. Nej. Han går in i saker. Han slänger ner grejer och stöter i och slår huvudet. Han ska typ in med en dörr. Han går in så. Ja. Han slog ju huvudet i duschen. Nej, jag bara, men hur lyckas? Och bara, aj! Hör jag bara, vad är det som händer där inne? Så du duschar, hur kan du? Då hade han böjts ner och slog i huvudet i den här duschen som sticker. Jag bara, men hur lyckas? Du kan inte avgöra tid, han kan inte avgöra avstånd. Nej. Jag bara, tänk om han behöver glasögon. Det kanske är det, han bara fattar inte. Så det var ju verkligen hans gång, det är hans syn. Så det var ju det. Vad roligt, och det är hans gång. Vet han om det här? Ja. Jag har drivit annars som. Får han veta det nu. Ja. Han lyssnar ju inte på podden. Nej. Okay. Nej. Då ska vi se här. Får vi se om jag svarar. Okej, det här är faktiskt ganska många som frågade. Vad kostade din lägenhet i Spanien? Ja, alltså jag går ju all in när jag gör någonting och när jag renoverar. Och jag lägger så en budget och sen spräcks den typ samma dag. Med 200%? Typ. Mm. Nej, men allt som allt blev det runt 6 miljoner. Jag köpte den här lägenheten och renoverade, alltså i business syfte. Jag vill inte bo där. Jag vill inte bo i Marbella. Nej. Det är inte min plats, men jag älskar att vara där ibland, kortare stunder, men mest för att det är så jävla bra business där och hyra ut. Så det är det jag gör nu. Nu är det en uthyrd. Men får jag ett bra pris att sälja den för, så kommer jag göra det, och sen kommer jag göra samma affärer igen. Så man kan hyra din lägenhet. Ja. Just nu. Exakt. På typ Airbnb. Ja. Typ. Oh my god, älskar. Ja. Okej, det var enkelt. Mm-hmm. Då är det din tur. Gud, vi bara slöjar. Jättemycket. Kände det här var bra. Nej. Jag är bara lite nyfiken. Igen det där leendet. Alltså då vet man att gästerna har någonting spicy. Jag är bara nyfiken, vad var ditt omdöme av mig när vi stod första gången? Men det var jättebra. Kommer du ihåg? Ja! Var det, fast vänta, var det inte det Nelly-eventet? Nej, jag tror inte. Var det bakningen? Jo, just det. Jo, men vi kanske hälsade nog då. På Nelly-eventet först. Jag har alltid, och sen bakade vi ihop. Alltid fått en bra bild. Och sen när jag kom och filmade med Sam, då fick jag en jättebra. Ja, vad kul. Vi hade ju så jävla roligt en dag. Och det var ju fläng och fläng. Alltså, det var jätteroligt. Ja. Jättedränerande. Det var, ja, precis. För fan vad vi spelade. Nej, alltså jag försöker verkligen tänka på Nelly-eventet. Jag tror vi hälsade. Men vi var väl fulla också. Ja. Nej, men alltså det var så kul. Deras event är ju bomb. Ja. Det var jätteroligt. Faktiskt jättebra styrt. Ja, alltid. Jättebra. Mm. Nej, men jag kommer typ inte ihåg så mycket. Nej, jag förstår det. Du är väldigt snäll. Ta. Alltså nu ska man inte jämföra andra med andra. Men jag kan säga så här, från någon som inte är från Stockholm. Det finns faktiskt influencers som är, alltså, dryga. Alltså som verkligen kommer bara, vet inte vem jag är. Och det gjorde inte du. Åh, jag vet tack. Inte om det är en backhand compliment. Jag tror att det har att göra med att vi inte är från Stockholm. Men ja. Du var väldigt snäll. Tack. Och du, det känns som att, men man märker också typ Lisa Borg. Mm-hmm. Hon är också verkligen en sån människa som det känns som att ni är så himla, att ni har varit i det här länge. Vilket gör att ni behöver inte bevisa någonting för någon. Nej. För det känns som att vissa som vill bevisa att så här, men jag är så himla bra och du vet så här, då blir det lätt att man typ kollar ner inom parentestecken, och då alltså känner man sig alltid så himla dålig bara. Ja. Och det är ju också att du måste då bevisa att du inte är dålig, och sen kanske du hamnar där sen. Ja. Nu säger inte att du kommer göra det, men det är en sån jävla ond cirkel. Mm.
folk ska vara bättre med varandra och visa sig, alltså vem tjänar mest och vem har mest event och vem klär sig bäst och vem är whatever. Ja. Och det blir sån hets kring allt. Mm. Alltså det finns jätteosköna människor i den här branschen. Jag, det är så tråkigt. Jag tror att det är mycket osäkerhet. Ja, det tror jag också. Och jag är så glad att jag har min liksom TikTok. Alltså jag känner mig verkligen inte som en liksom Instagram-person. Men det är så skillnad. Alltså jag älskar TikTokare. Vad är det största skillnad? För det är verkligen alla TikTokare. Det finns inte där. Du vet att vi har en gruppchat på Instagram. Är det sant? Ja, där vi skriver och frågar om så här samarbeten och så här peppar varandra typ. Och så här om event, bara vilka ska gå typ. Det finns inte på Instagram. Alltså det finns inte. Inte ens lite. Nej, alltså nej. Vet du hur många influencers jag har frågat? Hej, har du kontakten dit? Jag skulle behöva... Inget svar. Hej, skulle du kunna kolla upp? Jag har sett att du har... Kan du bara skicka mig? Inget svar. Och sen ses vi på ett event. Vi har känt varandra i flera år. Och bara, svara inte. Alltså folk... Och det är folk är rädda för att man ska ta ens jobb ifrån dem, I guess. Men, och då är man, så kan man ju inte tänka. Nej, men så tror jag många tänker. Jag vill inte dela med den här kontakten, för då kanske jag förlorar den. Men då tycker jag så här, då är du inte säker i ditt jobb. Jag kan skicka en lista till folk. Här är alla jag jobbar med, kör. För jag har ju satt mina samarbeten. Ja, det känns också som att om man tänker så, det är ju jätte... Då är man ju verkligen osäker. Ja. Nej, men det är ingen som samarbetar. Jag har faktiskt hört om en influencer som inte ville dela med sig av det en gång från ett annat nätverk. Ja, jag kan tänka mig. Men det är ju fler. Alltså det är jättemånga som är så, och alla är inte supertrevliga. Jag tänker bara att de här företagen som vi jobbar med obviously betalar bra, och att så här, de har hur mycket pengar som helst. Ja. Det är inte som att om du inte får ett samarbete att de kommer plocka bort dig bara för att någon annan kommer in i bilden. Du måste vara bra på att sälja in dig själv. Och är du inte säker på det, då får du inga samarbeten. Alltså nej. Jag blir bara så här, fan vad tråkigt att det är så. Vårt community är inte som erat. Vad är den största skillnaden, tycker du, mellan TikTok och Insta? Jag tror att TikTok är... Det är så lätt att... För det första så här, posta på TikTok. Alla kan göra det. Mm. Vilket gör att folk som får följare där kan vara... Alltså, random ass människor. Det är det som är typ kul. Normala. Det är det som är jätteroligt. Alltså, vi känns bara som normala människor. Jag tror att Insta om några år kommer försvinna. Och jag tror att... har du ingen B-plan så är det dags att skaffa det nu. TikTok. Alltså, typ... YouTube håller också på under. Alltså, jag gillar verkligen TikTok därför. Alltså tänk, det var ju bloggtiden. Man känns så nära. Ja, alltså, det var ju bloggtiden. Bloggtid. Hade du en blogg? Nej, jag läser bloggar. Alltså det var ju bloggtiden, då var det stelt. Sen kom YouTube, då var det skönt häng. Sen kom Insta, skitstelt igen. Nu är det så stelt tycker jag. Och nu kommer TikTok och det är skönt häng igen. Så vi vill ju hänga på TikTok. Jag vill hänga på TikTok. Men folk är så här, du får inte vara här. Lite så. Det kan jag, det är väldigt så här, man måste fatta memen om TikTok. Ja, exakt. Och jag tycker att jag har gjort det. Skrollar du mycket TikTok? Ja, men det gör jag. Ja, men då är det ändå in the game. För man märker ju på... Ja, det är svårt, det är något helt annat. Ja, man märker ju väldigt tydligt på typ Instagrammare. Som försöker liksom... Som filmar så. Ni nej, men bara som kommer allmänt in i TikTok. Och man bara så här... Vad gör du? Det här är inte en TikTok. Nej. Så du, nu har du missförstått. Jag vet inte om du missförstått. Men alltså att de liksom... Ja, jag vet inte. Jag fattar exakt man måste vad du menar. Fatta mimen. Man måste fatta. Och det är det folk gör. Alltså jag scrollar TikTok flera timmar om dagen. Oh my god. För att det är göra... så beroendeframkallande. Älskar det. Men jag kan ju gå in och så här, kolla på så här, videos som har så här, 6 likes. Och jag bara, oh my god, banger video! Ja. Gilla, du vet så. Gå in i folks lives. Jättekul. Älskar att kolla på lives. Ja, det är jättekul. Ja. Ja. Du hör ju, det är det jag gör på dagarna. Anyways, moving on. Yeah. Nu är det min tur att fråga. Visst är det min tur? Okej, ja, det här blir lite som det vi kanske pratade om. Men den otrevligaste influencern du har träffat... ju en del. Det är väldigt tråkigt. Alltså det är ingen som jag har sett på senare tid. Alltså så här, jag brukar hålla mig utanför event och influencerhäng och sådär. Jag är med mina vänner väldigt mycket hemma. Så när jag dyker upp på event är folk såhär, är du här? Ja, idag är jag det. Men det är så, det finns en lite rolig historia faktiskt. Den är flera år gammal och det var när jag och Linn Ahlborg träffades. Kommer du ihåg det? Var du typ född ens då? Nej. Det var jättekul. Alltså det här blev en liten grej. Varför jag kan berätta det idag är för att vi har inga hard, alltså no hard feelings. Har ni pratat om det? Ja, men typ lite grann. Det är det som är så kul. För att vi träffades och jag upplevde att hon var jätteotrevlig mot mig. Och hon hade bara en så jävla dålig dag. Och jag var så här jättebutthurt. Och hon var så här, jag mådde piss. Och sen blev det en grej. Och sen så har vi träffats ute efter det här. Och varit så här, hey girl, oh my god.
alltså du är så jävla skön. Alltså det där som var, fuck it. Alltså det var så missförstånd. Och verkligen så här, hon bara, jag har ingenting emot dig. Jag bara, men snälla, du är så jävla snygg. Alltså det var verkligen en grej att hon var så otrevlig. Men sen så, ja, whatever. Alltså vi har träffat så många gånger efter det och bara... Okej, okay, men då är det ändå lite good vibes. Så ja, bara, faktiskt. You know, ja. I know. Men det finns jätteotrevliga tjejer. Killar är så här, de skiter i, men jätteotrevliga tjejer. Och det är så jävla tråkigt. Och det är så tydligt, alltså det är så tydligt. Man bara, du behöver typ inte ens säga att du inte gillar mig, för jag känner det när jag går in i det här rummet. Är det så pass? Ja, det är jättetråkigt. Så jag hänger inte så mycket med influencers alls faktiskt. Har du någon som du säger, okej, men det här, my friend, som är min vän? Ja, som, alltså som är så, ja. Okej, men om det är någonting så brukar jag kontakta dem typ. Alltså influencerkompisar. Ja. Jag har inte så mycket influencerkompisar så. Alltså, Sigetti är ju lite influencer. Hon var ju fotograf från början. Det är en av mina närmsta vänner. Oh my god, älskar henne. Ja, men hon är ju barn idag. Ja. Hon har ju fått tvillingar. Så hon fattar ju den här världen. Men vi båda håller oss lite utanför. Sen har jag ju vänner som är så. Ja, de har en fot i världen, men inte hela ansiktet. Mm. Hoppas inte jag glömt någon nu. Taskigt. Nej, men för jag har ju typ några så här TikTokare som ändå så här, okej, men de här vet jag, typ Sam. Ja. Han kunde ju, alltså nu kanske inte vi pratar varje dag. Nej. Men jag vet att jag kan alltid ringa honom om jag känner mig nere eller sånt. Mm. Nu får ju Mattias ta hand om det, men ja, alltså det finns ju absolut snälla tjejer där ute också. Alltså jag har ju girl support girls. Ja, alltså jag har ju verkligen folk som jag kan höra av mig till och vi kan prata, och vi skriver DM varenda dag. Alltså, ja. Jag och Nicky skriver jättemycket, jag och Sara Bolaj kan höras ibland, och den kan höra av sig ibland, och den kan höra av sig, jag kan höra av mig. Så vi pratar ju, men vi är ju inte bästa vänner som jag och mina vänner. Så. Nej. Men absolut, alltså, jag är inte osams med någon. Slay. Ja. Men du vet, jag tror också folk i Instabranschen, vi börjar bli äldre allihopa. Nu kommer ju, alltså nu är ju ni lite yngre än oss. Ja, 99. Ja, ni alltså TikTokare kom ju från ingenstans och bara tog över. Ja. Ju. Och vilket är skitnice, för ni kommer som en liksom fräsch fläkt, och vi på Insta börjar bli lite äldre. Du sa ju själv, folk skaffar barn, de gifter sig. Ja. Det är så att folk pallar inte det där dramat längre. Nej. Ni är så snälla och vi pallar inte, för vi börjar bli gamla nu. Så det kanske Insta kanske blir nice igen. Ja. Jag hoppas det. Mm. Jag tycker Instagram är dötråkigt. Alltså jag går ju aldrig in på Instagram. Nej, jag har hört fler som bara, nej men gud. Alltså typ så någons yngre syrra som bara, nej men jag är typ inne på Insta inte ens en gång om dagen. Alltså. Nej, absolut inte. Det finns TikTok. Inget att hämta där. Ja. Men det är också så här, på Instagram ska allting vara så perfekt. Ja, och jag har aldrig varit det. Nej. Men det är liksom, det är svårt. Det enda som är ju om man tar en riktigt fet bild och bara, den här vill jag posta. Den här vill jag posta, för du kan inte posta på TikTok på samma sätt. Nej. Nej, exakt. För då blir det så, vad gör hon? Cringe. Det är min tur. Okej. Vad var det bästa och värsta med din skolgång? Oj. Det värsta var hela skolgången. Mm. Alltså själva skolan. Alltså jag tänker bara tillbaka på gymnasiet. Mamma och pappa, jag vet att ni lyssnar. Men alltså jag skolkade ju så mycket i trean. Det var så jobbigt. Ja, men det var så tråkigt. Mm. Jag tror jag fick F i svenska nationella. Mm. Men sen fick jag E ändå i slutbetyg. För att jag på något sätt liksom lyckades. men jag hoppade ju av matten. Jag orkade inte. Alltså det var bara så freaking tråkigt. Ja. Jag får panik när jag tänker på det. Det bästa var att jag slutade. Studenten. Ja. Alltså jag har ju två vänner från gymnasiet, Maja och Jenny, som jag dör för. Mm. Alltså de är komiker. Mm. Alltså jag skojar inte ens. När jag säger att de är komiker, det är, alltså om du skulle träffa dem, du hade legat på backen och bara dött. Roligt. Är de roliga? Är de typ en duo? Vi är en trio. Ja. Man ja. Säger ju att trios aldrig works, ja. Men it works for us. Nej, vad roligt. Och vi är så roliga. Nej, men alltså, vi är så roliga. Och du vet så här, Jenny är galen. Ja. Hon jobbar som showartist, musikalartist, utomlands, på hotell. Oh, så. Så har vi Maja som pluggar i Halmstad. Mm. Och blir så här fitnessmänniska. Så här skitseriös. Ja. Så här asbra. Allt var så här healing och det sånt. Så jättebra. Och så har vi mig. Ja. Som är bara så här, connectar allt. Och bara så här, vi. Ja. Så att det var nog det bästa. Ja, vad fint. Och vi kan ju inte ses så ofta. För att obviously
nu bor jag nu i Gran Canaria och ja. Maja bor i Halmstad och jag bor i Stockholm. Men när vi väl ses då... Mm. Uff, vi var i Grekland nyss. Tillsammans. Alltså, vi gjorde så sjuka saker. Nej, jag tänkte bara på det sjukaste ni gjorde. Vi hoppade in i någon randoms bil. Och fick skjuts. Nej, men alltså vi... Ja. Mamma och pappa, lyssna inte på det här. Nej, men han tydligen jobbade på hotellet. Men vi fattade inte vad han sa. Eller nej. Jenny fattade lite grann. Ja. Whatever. Ja. Så roligt. Nej, vad kul. Så ja, det var det bästa. Kul. Då är det min sista då. Har du någon gång sagt, vet inte du vem jag är? Aldrig. Ja, ah, faktiskt. Okay. Då check. Aldrig. Bra. Jag har folk som har sagt det åt mig. Åh oh, nej, det är nästan värre. Det är ju jätte. Och då, alltså jag vill gräva ner mig, alltså jag vill gräva ner mig i en grå. Det är det värsta man kan säga. Vad fuck spelar det för roll? Vilket sammanhang har de använt det här? Nej, men när man ska komma in någonstans. Nej. Det är ju typ det värsta. Det, och då blir jag så här. Ska jag springa härifrån? Ja. Ska jag gömma mig? Alltså jag har aldrig. Jag mår så dåligt. För jag tycker att det är så. Är det det bästa jag har kommit med? Är det bästa jag har att säga? Mm. Vet du inte vad? Tror du att de ska släppa in dig för det? Nej. Det hade han väl gjort om han visste. Alltså från, nej. Nej. Men jag har aldrig sagt det. När det har hänt. Vad har hänt då? Så här, kom ni in? Nej, ja, alltså då har vi kommit in av andra anledningar. Av andra anledningar? Ja, men typ så här, låt oss säga att man har lista. Mm. Men det kanske tar lite tid. Ja. Och så kan då någon så här. Åh, vet du inte vem hon är? Och jag bara, oh my god. Och då har vi liksom kommit in till, från vakten blir så här, och ja. Vem fan bryr sig? Och jag ja. Bara, åh, det var så dåligt. Men då kommer vi in av andra anledningar för att vi hade listat till exempel. Okay. Men det har aldrig lönat, alltså fy fan vad hemskt. Och det har folk... aldrig lönat sig att ni har sagt det. Nej. Och jag vet en kille som drog den ganska ofta och drog upp en artikel på sig själv. Och bara, vet du inte vem jag är? Det här är jag. Typ så här, Aftonbladet, någonting. Och jag bara, oh my. Han kan ju inte vara på riktigt. Nej, han är på riktigt. Vet jag om det här är? Nej, han är typ inte med i influencervärlden idag. Och han drog fram. Ja. Vet inte ni vad jag är. Det var många år sedan. Och här, alltså det här är också så här Stockholmsfasoner och har typ listat. Nej, det var inte ens Aftonbladet, det var typ så Hänt. Nytt 4. Hjälp! Lokaltidning typ där han kommer ifrån. Ja, exakt. Oh! Och fy fan, vad är det för fel på folk? Jag låter som en hater idag. Nej, men alltså, vad är det för fel? Kan folk börja bete sig på riktigt? Ja, har du inte något annat att flasha med? Maybe some brain? Typ, eller bara en skön personlighet. Ja, det vore väldigt trevligt. En skön vibe. Det har vi lärt oss idag. Ja. Ha en skön personlighet. Och sjukt att vi svarade på alla frågor. Ja. Alltså, shit, det har aldrig hänt. När ska du ha din livepodd? Ja, livepodden till er som lyssnar. Tack för att ni har lyssnat. Mm-hmm. Livepodden har vi ett datum. Men jag kommer inte säga det för att jag får inte säga det tydligen. Okay. Hellol. Men vi kommer släppa biljetter den 1 december. Och jag kan säga så här. Alltså, ställ inte ni timer. Då. Ni kommer inte få en biljett. Nej. För att det är inte så stor lokal. Och I'm sorry, men vi kan inte ha större just nu. Men vi ska börja och ha en livepod. Och det kommer typ bli en säsongsavslutning på den här säsongen. Så att ni kommer få all information. Så att de som verkligen vill ha biljetter, jag kommer se till att ni får. Mm-hmm. Alltså jag kommer på något sätt göra att så här, folk som följer podd Instagramen och så att ni får första tjing på allt. För att jag vill att folk som verkligen vill komma ska komma. Så följ och lyssna. Ja, och sen så nu när ni ändå, jag vill bara prova den här nya funktionen. För de har fått en ny funktion på Spotify. Att man kan kommentera på poddar. Okay. Så att ge mig 5 stjärnor. Ding. Och sen kan du skriva på det här avsnittet, vad tycker du om det här avsnittet? Oj, vad kul! Mm, så nu kan man kommentera på Spotify. Ska jag in och läsa? Så nu kan man inte bara kommentera på YouTube. Mm-hmm. Så nu kan man kommentera på Spotify också. Det är kul. Skriv någonting roligt. Ja. Skriv lol om ni hör det här. Ja, om ni hör det här, skriv lol. För då vet vi att ni har sett det här. Exakt, eller hört det här. Och så är det ingen som skriver. Exakt, och så är det ingen som har lyssnat. Varför spelar vi in ens? Det är då det inte tänk om det är bara jag som har fått den funktionen och sen en ny uppdatering som ingen har. De bara, hallå, vad du dillar om? Och du bara, ingen som lyssnar. Vart är tittarsiffrorna? Lyssnarsiffrorna. Oj, hörni. Puss och kram på er. Antona, tack för att du kom. Thank you, darling. Du är en stjärna. Puss och kram. Rulla introt! Outrot, förlåt. Jag menar outrot. Rulla outrot, Johan. Hej då!